I den här uppgiften så ska vi beräkna tangens 675 grader utan några hjälpmedel. Tangens 675 grader. Tangens har en period av 180 grader och det betyder att vi kan lägga till en gånger 180 grader eller dra bort en gånger 180 grader och ändå få samma trigonometriska värde för tangens beroende på vinkeln. Det betyder att tangens 675 är samma sak som tangens för 675 minus 3 gånger 180. För att jag kan lägga till 180 hur många gånger som helst och värdet på detta, om jag ökar detta med 180 så kommer inte det trigonometriska värdet att förändras. Och jag kan dra bort 180 hur många gånger som helst också och det trigonometriska värdet kommer inte att förändras. Så vad jag väljer nu är att dra bort 3 gånger 180. Och 3 gånger 180 är 540, så då får jag tangens 675 minus 540. Och det är samma sak som tangens för 135. Vi ska alltså beräkna värdet för tangens 135. 135 grader, det har vi om vi först går 90 grader på enhetscirkeln hit. Och sen så ska vi gå ytterligare 45 grader så att det blir 135. Då ska vi gå hit så att denna vinkeln här är 45. För då har vi 135 grader här. Så vi hamnar i andra kvadranten och vi kommer ha samma värde på kosinusaxeln som vi har på sinusaxeln, bara det att kosinusaxelns värde kommer vara negativt. Så att om vi kallar denna för x och den för y, så vet vi då att x genom y kommer vara minus 1. Och samtidigt så är ju tangens 135 lika med x genom y. För att tangens är motstående värde genom närliggande. Och därför så blir tangens 135, jag har skrivit det lite slarvigt, men tangens 135 blir samma sak som x genom y och det blir lika med minus 1.